Og jeg sverger ved Thor. Vi egner kommer aldri, aldri til å overgi oss til Haralds hær. Skål for ravnene som skal feste på like til min sønns morder. Vi har flytt från kung Haralds armé. Han dog med ära. Det här är inte bara en konge. Det är en konge med tusenvis av män. Jag sverger vid själva allfadern. Hävn! Hans man ska leva evigt. Mycket länge som aldrig brann.